today on the Bassmasters what the bass fishing world has been waiting for all season. The test of the best. The best professional bass anglers on the planet go rod to rod for the coveted classic crown. Largemouth. En fisk som vi alla drömmer om. Vi kollar över på Atlanten och ser hur jänkarna gör. Vi kopierar deras fiske. Vi drömmer om denna aggressiva fisk som blir gigantisk. Men man behöver inte åka över Atlanten för att fiska dem. Man kan nämligen vara kvar i Europa. Man kan åka ner till Italien. Det är därför jag är på Arlanda. Endast en timme kvar innan lyfter. Jag är riktigt taggad. Vi ska sticka nu. Vi ska möta upp Jonas på Roms flygplats. Vi ska åka upp till Lago di Bracciano och tävla i italienska mästerskapen i kajakfiske. Och jag är så taggad. Det här ska bli riktigt kul. Jag hoppas ni vill följa med på den här resan. Det kommer bli bäst. Det kommer bli bra med mat. Och ja, vi får se hur det tar oss. Men jag är redo. Hoppas ni är det. Nu drar vi. Men så innan vi drar tänkte vi ska gå igenom lite regler faktiskt. Jag ska till Lago di Bracciano och vi ska tävla med 7 fiskar per dag. Det är en gädda, det är 4 black bass och det är 2 abborrar. Och det här ska jag göra i 2 dagar. På fredag nu, idag är det torsdag. På fredag ska vi pre-fisha, träna lite. Den här sjön har jag aldrig varit i. Jag har 1 års erfarenhet på bass. Det gick bra förra året så att jag har lite mer mask med mig. Det blir wacky, det blir topwater, det blir spinnerbait så att det ska bli lite spännande. Så jag tror att den där gäddan som jag har erfarenhet på kan vara viktig. De har skrivit i reglerna for a big dangerous pike. Det är 80 cm, så lyckas jag med det så jag kan att tävlingen går riktigt bra. Men vi får se. Bass är tricky, det är mycket finess. Jag har fått bytt alla linor nu till ny X-plasma från Sunline. Från ännu mer sleek. Tunnare fluorkarbon, vassare krokar. Det är riktigt spännande det här. God morgon. Går på en varm dag. Det var 44 grader i Rom. Vi var turista lite innan vi tog oss upp till Bracciano. Det är svåra förhållanden. Det kommer vara lite blåsigt på lördagen och lite blåsigt på söndagen. Idag ska det vara fint. Idag är det fredag. Idag är det prefish. Vi ska hitta alla fiskar som vi behöver hitta. Det kommer vara lite svårt. Det är mycket fisk. 7 fisk på en dag är inte bara på en tävling. Men det ska bli kul. Vi var och käkade middag igår längs med stranden. Och vi såg fina bass bara från land. Så att de finns här. Så nu ska vi käka lite frukost. Och packa ihop. Så kör vi. Dagens plan blir ju att hitta gäddan och abborrarna faktiskt. Bass är en stor mängd av. Vi har fiskat i 6 minuter. Jag har redan fått papper så det är nog lugnt. Men inte och ingen stora bass, men de kommer komma upp oss själv. Men gäddan är viktig för oss så. Så att vi vill leta dem. Och vi får se hur det här slutar. Det kommer att bli varmt. Redan 29 grader. Så idag kommer det bli slitigt, men såklart vatten, så mycket gräs, bäs, kom.
Vill ni testa det, gör det. Åk till Italien, Spanien, Portugal. Bass. Jag är helt knäckt. En liten bass. Och besöka av nya områden nu. En mycket små bass. Är det. Inte alls hitta den där mängden fina fiskar. Florian fick en fin gädda nyligen. De finns. Jag är fortfarande lite nervös att vara på den. Men precis hittar man. De är behöver. Sjukt varmt. Jag testar mängden beten. Men nu fick jag en bättre bass på swingbait som är 15 cm. Så jäkla coolt. Fått en gädda, mängder av små bass, men ingen borre än. Så vi får se här. Det är tufft. Det är typ 30 plus nu. Bråser lite så att man äter på. Ska han få simma tillbaka. Have you catch everything? Perch, pike, bass. Catch spaghetti. Bolognese, carbonara, lemon. Det här har ju aldrig hänt i min pre-fish-karriär att jag tar en rast. Italienaren kom förbi mig och sa, nu är det så här. Nu är det lunch. Vi ska dricka öl. Det är ingen val. Nu ska vi trampa in till stranden och dricka en öl. Sen ska jag byta sida. Se här. Bara plast som ligger släng. Så. Jag ska byta sida och se. Det verkar vara mer mindre fisk på den här sidan, men det verkar vara abborre med, för de har sagt nu flera stycken, fråga lite snyggt, att de har faktiskt fått abborrar. Det vill gärna kunna ha fiska båda sidorna, för imorgon byter vindriktningen så det kan vara bra mycket svårare imorgon. Imorgon är en ny dag, men nu är det dags för en cerveza. Siesta! God morgon allesammans. Det är första tävlingsdagen. Just nu ligger det blankt och fint, men de har varnat att det ska blåsa idag, så vi får se hur det blir. Mål idag är att fånga 4 bass först, sen fånga gäddan. Abborrarna vet tusan om jag kommer hitta, men vi ska se. Har ju en balansarm här med, så tror jag kommer åka ut och ska balansa upp 2 godkända borrar. Vi får se. Nu ska jag på kaptensmöte och sen dra starten igång. Kör vi! Första hugget för dagen. Gå tafsen av. Det var en gädda som jag hade behövt. Scheisse. That's it. Fuck. Ja, fortsätta då. Vi ska till 30 minuter.
Åh, vad ledsen för det. Ja, that's it. Sen fortsätter vi. Snälla gädda, det blir lite längre. Ah! En till sån 30 gädda. Åh! Oh! Kan jag få 45 eller? Det här är min fjärde minisnipa. På typ 6 kast. Verkar vara vibrationsböten små. Då får man pikes. Ska bara hitta en som är 45. Kom igen. Den var 35. Tekniken verkar vara ner gräpet, rippa upp han, släpp ner slaket, geva upp linan, rippa upp han genom gräpet. Hoppas bara att det finns en 45 här. Jag brände som sagt den i morse. Den var ju det. Får vi se då. Många små gäddor jag behöver gå igenom. Dagens första godkända bäs. Det blåser riktigt rejält och det är tufft. På den där godkända gäddan verkar det vara lite smått omöjligt just nu. Jonas och Florian som är med mig, som jag hänger med. De har fall en gädda och 4 bass. De tror Florian ligger i ledning faktiskt. Det är riktigt trevligt. Nu ska jag möta den här. Så dag 1, tävlingsdag 1 är slut. Det blev inte som jag hade tänkt mig. Min plan att fånga de fiskar jag tänkt var helt ändrad. Det har varit nog väldigt ändrat för många har haft det tufft idag. Bäst har faktiskt Florian och Jonas som jag bor med har fiskat bäst. De bytte taktik och fiskar noggrant. Det gick bra för dem. Jag fick en bass på 30 idag, så jag ligger någonstans i mitten mellan runt om 5 tilltagarna, jag tror 23 ligger på. Så morgon ny dag, försöka ännu mer adaptera finessfisket. Idag har det varit finess som är viktigt och även jerkbait. Jag fastnade nog för länge i gäddfisket för att jag missade. Morgon hugger på bass. Jag skulle ju inte ens fiska gädda morgonen, jag tänkte ta dem på dagen för de hugger jämnt. Och det gjorde de. Jag drog nog 20 gäddor idag, men ingen av dem var godkända. Och jag brände den enda godkända jag skulle ha pappret då. Så tufft var det. Men det är fint väder, det är Italien och nu har vi druckit lite friskare drycker och ska ladda om. För ikväll är det middag med hela sällskapet här på tävlingen. God morgon. Cappuccino, en croissant. Idag blåser det sjukt mycket. Så då får vi se. Igår var tufft. Idag lär det bli ännu tuffare. Men och lite andra idéer. Så får vi se. Jag vill ha en godkänd gädda. Hoppas det. Så vi på. Ladda nu. Det är 30 minuter kvar till start. Sen är jag lite nervös av vinden. Så de kanske fiskar väldigt få områden. Så det blir riktigt trångt här vid starten. För här blåser minst. Det är kul. Jag ska fånga en stor bass. Thank you.
Go! Så en lunchrapport. Det har blåst storm uta helvete. Jag har inte fått de godkända fiskar. Just nu fick jag en liten bass. Fattas en centimeter såklart. Men nu har det blivit vindstilla. Och jag hoppas på, jag har bytt område nu. Jag börjar gett upp de planer jag haft. Så nu har jag flyttat mig på områden jag inte har varit. Fick en bass nu på Yorkbait. Så jag ska fortsätta här och kursa på. Får vi se. Jag hade gärna velat fått lite bass så att jag kan falla upp pappret idag. Jag har fått gäddor också idag som är inte godkända. Fattas 3-4 cm. Så det var tufft. Florian, min polare jag bor med, han verkar leda det här just nu. Och det ser ut som att han kommer att vinna också, så att det är riktigt kul. Han hittade gäddorna och även idag hittade han abborrarna. Så det, han gör rätt. De grabbarna, både Jonas och Florian, är med och är sjukt duktiga på finess. Det märks att det är erfarenheten som gör det. För är vi inte alena idag och stora problem. Vi får se. Men nu ska jag fortsätta här. Så hamnar vi upp lite mer bäst. Fisk på! Här är du 25, lilla bajskorv. Falla upp! Kom igen då! Inte mycket jag begär i livet, men 5 cm. Den är... ...24. Det sög jag. 24. Tog på en Duo SP. Suspending. Fisk på igen. En liten bass till. Det kommer gå åt många bass nu innan jag var 25 i alla fall. Ja, ja. Fisk i alla fall. Jag har fått fler bass på nu på 10 minuter än vad jag har fått på 2 dagar, så att ibland måste man bara skita i planen, för den är skit. 222 tyvärr. Åh, han är 25! Yes. Lägga ner den. Han är 25 precis. Skönt. Ja, det är ju precis att han är 25. Fortsätter vi. Nu är det endast en halvtimme kvar av tävlingsdagen. En godkänd bass har jag just nu. Kanske på någon till, men... ja, svår sjö. Jag gjorde inte rätt. Fånga riktigt mycket små bass nu som inte är godkända på jerkbait. Men det är den här gången inget bra. Vi gör inte alltid tävlingar. Man lär sig mycket så är det. Så att jag behöver lära mig att presentera beten på 8-9 meter djup med finessgrejer. Det klarar jag tydligen inte av. För jag fick ingen fisk. Men det är så kul. Det är riktigt spännande att resa utomlands och kunna lära sig och ja, träffa folk, mat, värme. Värme finns gott om här i alla fall. Om du skulle åka utomlands så rekommenderar jag varmt. Vill du åka till Italien så ska du bass, så är det bara kontakta mig, för jag har kontakter här om ni vill hyra kajak och köra. Jag är spänd Swedish Bolsena som vi ska nu till efter tävlingen och köra. Vi ska privat och inte tävla. Det blir riktigt kul. Filma något sådär, så att vi får se i nästa video. Men tack för att ni ville kolla, så syns vi. Wow!
445 centimetri. Complimenti.